Jag brukar jämföra med en albatross som försöker lyfta. Han springer ju länge, kraftar med fötterna och flaxar med vingarna. Och så till slut så lyfter det och då flyger han ju jävligt bra. Och ni kallar er för galenskaparna. Så som vi höll på med galenskaparna i början. Det var riktigt tuffa år. Vi hade tröttnat i princip. Så sa Claes att antingen växer vi eller så dör vi. Hade inte du fyra kompisar på Chalmers som du tycker är roliga? Från den dagen kan man säga då, i efterhand var stulna dödsdömda. Jag var ju fullkomligt livrädd när första avsnittet av Macken skulle sändas. Hallå! Är det någon här? Fråga! Explosion liksom. Helt fantastiskt. 85, 86, 87. Det är de tre osårbara åren. Det är ju jättemånga tittare, ett par miljoner tror jag. Eller vad tror du?